Strax efter midnatt inkom uppgifter till polisen om skottlossning vid adressen Skidbacken i Hallonbergen utanför Stockholm. Polisen fann då en man som skottskadats i låret. Han fördes till sjukhus och hans skador beskrivs som allvarliga. Sven-Erik Olsson, som är man vid Stockholmspolisen berättar att det var två män som satt på en parkbänk när en annan man kom fram till dem och det blev någon form av ordväxling. De två männen började gå efter den tredje mannen då han plötsligt tog fram ett vapen och avlossade några skott varav ett av dem träffade den ena av männen i låret. Polisen har inte gripit någon misstänkt under måndagsmorgonen.